Svenskar flyr utomlands då de känner sig uppgivna över Sveriges framtid. Nyligen åkte Jessica Stegrud tunnelbana där hon fick höra av en förbipasserande att denne var tacksam över Jessica Stegruds jobb som sverigedemokratisk riksdagspolitiker, men också att han själv gett upp. Och detta berörde Jessica Stegrud och hon skrev om detta i ett inlägg på Instagram. Rickard Körman, vad säger du om det här? Ja, nej, men Det är bra att Jessica Stegrud kommer in på det här ämnet med känsla av uppgivenhet. Och om jag tycker att det är något vi ska ta med oss, alltså det är så mycket vi skulle kunna diskutera det här, mm. så är det faktiskt att jag tror att vi behöver förnya och fördjupa invandringskritiken. Det kan inte bara handla om de här konkreta problemen med kriminalitet och utanförskap, utan det måste också handla om de reaktioner som de här omfattande, ofattbart omfattande förändringarna av Sverige skapar hos svenskar. Och de, den känsla av sorg, uppgivenhet inför Sveriges utveckling som många känner, det måste vi börja tala om mer. Mainstream media gör det inte. De, de förnekar det och de förminskar det. Vi måste börja tala om det här. Men menar du att invandringskritiker Kritiken måste bli mer mångfacetterad och intellektuell kanske? Eller? Ja, det är absolut. Och den måste mm. bli mer djupgående. Och det mm. kan inte bara handla om, som jag sa, det konkreta mm. eh, gängkriminaliteten som är helt absurt. Alltså, självklart ska vi prata om det. Mm. Eh, arbetslösheten och allt det, språkproblemen. Mm. Det måste också handla om oss. Vi svenskar. Och alla ni svenskar som tittar på det här, och de, om de reaktioner av som obegriplighet, alltså, man, en känsla av absurditet mm. som man känner inför det här. Sorg, uppgivenhet, oro inför framtiden, eh, besvikelse på politiker, besvikelse alltså, gentemot eliter som har gett oss det här och som fortsätter att förneka problemen. Det här måste vi börja tala om för att ge de här känslorna legitimitet. Ja, för Jessica Stegrud, hon fick ju mycket respons här och eh, ja. i kommentarsfältet och många skriver då att landet Sverige är bortom räddning. Mm. Eh, hon skriver att vissa väntar på en sammandrabbning och, eh, och hon kan ju förstå den här uppgivenheten till viss del men hon uppmanar ändå folk att stanna kvar och, och kämpa ja. för Sverige. Absolut. Jag ser du på det? Ja men självklart ska vi kämpa för Sverige. Alltså, i grund och botten så kan man säga så här att det står inte skrivet, så vitt jag vet, mm. i någon helig skrift eller i stjärnorna att vi svenskar aldrig skulle behöva kämpa för vårt land. Det har andra folk fått göra före oss. Konkret genom krig eller demografiska förändringar, kulturella förändringar som hotar deras existens. Det var inte givet att vi bara skulle leva i det här lilla trygga folkhemmet. Och det har vi ju inte gjort förr förresten utan vi har haft ganska tuffa tider. Och nu är vi där igen. Mm. Och nu är vi där. Nu så har vi den här situationen. Eh, komplex situation. För vi har ju en samhällselit som har gett oss problem. Det är inte så att vi har invaderats av främmande makt. Utan vi har en samhällselit som har gett oss problemen och som fortsätter att förminska problemen. Uh, och det här är historiskt unikt. Mm. I alla fall för oss. Och vi vet inte hur vi ska tackla det. Det finns många svenskar som inte tycker att det är något problem. Eller också så, det så att de förnekar själva att det är problem samtidigt som de flyttar till, vad vet jag, Värmland, Dalarna, utomlands för att de inte vill se eländet. Så att det är komplext. Men självklart ska vi inte ge upp. I riksmorgänget, eller sommargänget, ska jag säga, tog vi upp det här med att 19 av svenskar vill flytta utomlands och mm. där ligger länderna Portugal, Spanien och Italien i topp när det kommer till vart man vill fly någonstans. Mm. Men, men du uppmanar ändå folk lik, likväl som Jessica ja. gör att stanna kvar i Sverige. Och... Alltså, man, det, det är ju så att despair, vad heter det på svenska? Vi är så anglifierade. Här sitter man svensk nationalist. Uppgivenhet liksom. Det är ju så lätt. Det är lätt att ge upp. Det är en lätt utväg. Jag orkar inte längre. Och visst, man har rätt att känna det. Man har rätt att känna sig totalt nedtryckt av mainstream media, av politiker, av Svenska kyrkan, av myndigheter som fortsätter att låtsas som om ingenting har hänt. Som om det här var naturligt och självklart och att det var rätt. Och att det hade varit moraliskt orätt av oss svenskar att säga vi vill, ha lite, vi vill vara mer försiktiga med förändringen. Självklart kan man känna en total uppgivenhet inför vad man uppfattar som en fullständig dumhet, maktmissbruk och så vidare. Men nej, man ska inte ge upp. Men sen så kanske inte alla kan göra som... Alltså alla kan inte bli politiker och behöver inte bli politiker. Men jag, jag tycker i alla fall att man bör undvika att spri, aktivt sprida känslor av uppgivenhet. Det kan man åtminstone försöka låta bli. Även om man också har rätt att uttrycka det, jag vet det. Mm. Men man ska inte ge upp. Mm, för det blir liksom psykiskt nedbrytande? Det blir psykiskt nedbrytande också. Mm. Och det kan också vara så att vi, har liksom inte, vi underskattar vår egen styrka. Mm. Det kan faktiskt vara så mm. att vi underskattar vår egen styrka. Det är så att det är många människor som ändå inte, som inte vill ha det här vänster, woke invandringsvänliga, självdestruktiva samhället. Mm. Men visst, vi har ju mainstream media och eliterna emot oss. Så är det. Men man ska inte underskatta sin egen styrka. Nej. Någon skriver också här att det är kört för Sverige. Ja. Allt förfaller i rasande fart. Jag är för gammal för att lämna landet, men jag tycker synd om kommande generationer. Ja, det här är väl också... Ja, det är en intressant I... aspekt. Ja, ett inlägg som visar på mm uppgivenhet, men, men även att eh, mm. han känner medkänsla till, till kommande generationer. Ja, om visst. att eh, De ska behöva ta en smäll, som Som inte de har ansvarat för. Det, visst, exakt, det är en sån intressant kommentar. Och det finns så många aspekter. Vi kan väl ta en. Sveket mot, mot våra barn och ungdomar. Mm. Alltså att ge dem det här. Och att inte premiera svensk identitet i Sverige. Mm. Att säga till unga svenska män att Sverige är inte är ert land. Eller unga svenska kvinnor. Utan det kommer unga män från andra länder. Och de, deras, det här är lika mycket deras land. Det är helt absurt. Mm. Det är ett svek och ett förräderi mot de egna barnen. Och de som inte håller med mig som sitter på vänsterkanten och som eventuellt tittar på Riks. De tycker att det jag säger är så förskräckligt. Mm. Men många håller med oss. Det är bara det att det här sägs inte på ett välartikulerat och tydligt sätt i Sverige av så många. Mm. Det, det skulle behövas, verkligen. Och, men det är ett fruktansvärt svek. Jag bara ta ett exempel. Mm. När det var så att det kom så väldigt många unga män från 2015 Afghanistan, Mellanöstern mm. och så vidare. Vad innebär det rent konkret? Jo, eftersom det blir, ett köns, eh, alltså det blir ojämnt med könsfördelningen. Mm. Könsobalans. Ja exakt, bra mm. tack. Det innebär att ett antal unga svenska män aldrig kommer få några barn. För de utkonkurreras av de här utländska männen. Vilket innebär att deras föräldrar aldrig kommer få några barnbarn. Men det har man ju aldrig hört någon säga i mainstream media. Man tänker aldrig så långt. Och man värderar inte oss själva. Våra barn. Vår identitet. Man sparkar på det ständigt. Vi ska stå ut med allt. Vi tar bara hand om de andra. Det är bara synd om de andra. Det är aldrig synd om oss. Det är aldrig våra barn som får lida för någonting. Alltså, det är helt absurt. Mm. Men... När människor ser det, då kan de känna uppgivenhet. Det är inte bara det att gatubilden förändras. Eller man ser antalet skjutningar. Utan man ser också en svenska eliter. Intellektuella duktiga människor. Svenska akademin, Svenska kyrkan På de stora dagstidningarna. Som bara sitter och välkomnar det här och som låtsas att allt bara är som vanligt. Klart att man känner uppgivenhet. Mm. Ja, Sverige blir väl förmodligen allt mer segregerat på grund av det här. Men hur ska vi få till en positiv förändring, tycker du? Ja, du, bra fråga. Det finns många dimensioner av det. Många skriver ju då, och det är ju Jessica Steger skriver ju det här då på Facebook. Mm. Jag läste på Facebook och då vänder sig många till henne. Hon är sverigedemokratisk riksdagspolitiker mm. och så säger de ni gör ingenting, det händer ingenting. Alltså, man får inte tappa perspektiven. Sverigedemokraterna fick eh, drygt 20 procent av rösterna i valet. De har inte mer inflytande än så. Mm. Och till, jämför med Frankrike. Nationell samling, ungefär motsvarande parti, de fick 35 procent av rösterna i första omgången. De har inget inflytande överhuvudtaget. Så att, vill, man ha, vill man se förändring så måste man förstå att det finns idag ingen demokratisk kraft, legitimitet bakom den förändring som man antagligen vill ha. Vi har den riksdag som svenska folket har röstat fram. Det är en sak, det är politiken. Man ska inte tappa det perspektivet. Sen finns det ett annat perspektiv. Allt är inte politik. Vi svenskar måste också bli bättre på att själva eh, agera faktiskt. Jag tycker exempelvis att man mycket väl kan kräva svenska läkare. När man, eller något, Åtminstone någon som pratar svenska. Eller som man kan lita på. Man kan välja att inte Gå till restauranger där man misstänker att det är människor från mellanöstern exempelvis som, som äger restaurangen. För det finns goda skäl att tro att det finns kopplingar till någon form av organiserad kriminalitet. Mm. Det behöver inte finnas det. Det är inte alltid så. Jag vet det. Men där så måste också vi svenskar börja ta ansvar. Mm. Var handlar vi? Och hur, hur agerar vi? Och sen så har vi ett, en företagsvärld i Sverige, men de är, alltså ett näringsliv. Men de är ju så besviken på, det så finns ju knappt ord. Varför finns det inte fler företag? Eh, friskolor till exempel som riktar sig till svenskar. Mm. Det måste finnas en otrolig potential. Vi har svenska varor, en friskola som, eh, som firar svenska traditioner, serverar fläskkött två gånger i veckan för att det ingår i svensk husmanskost och så vidare. Mm. Det är klart att det finns en otrolig potential där, ja. men det händer ingenting. Det räcker inte att bara klaga på nätet alltså? Nej, det, men alla kan inte göra allt. All, vi kan inte lägga allt ansvar på alla enskilda individer. Det huvudsakliga ansvaret har politikerna, men man har också möjlighet att själv agera. Det tycker jag faktiskt. Mm. Stort tack Rikard Sörman för ja. dina kommentarer. Ja, tack själv. Och stort tack för att ni tittade på Riks.